Hej och välkomna till ännu en video. Idag ska jag färga mitt hår rosa. Ja, vi har ju testat att färga lite rosa med cotton candy. Men nu ska vi köra, ska vi visa den? Hot pink. Och det är Manic Panic. Och det är PPD-fritt och inte testat på djur, så det är superbra. Syrran ligger här också. Och är med oss lite grann. Ja. Se om hon somnar eller om hon kommer skrika. Men då kör vi. Rosa, here we go! Ni får vara beredd på att hon kommer skrika lite grann. Ja, vi får se. Nu ska vi välja ut. Och jag käkar på ett äpple så länge. På med handskarna. Mm. Han kommer själv på händerna av mamma. Och så följer håret. Man kan inte ha massa grejer i munnen när man pratar. Då är det ingen som hör vad du säger. Mamma har också följt håret. Ja, jag har också följt håret. Jag vet inte om det syns. Men jag körde Vampire Red i mitt hår. Hon hade red. Thank you.
nu har vi sett i fälgen, så nu ska han sitta i en timme. Får vi se. Du. Hoppas vi att det här blir bra. Det här är inte mitt löjare. Kommer du ihåg vad färgen heter? Kolla på mig. Hot, hot pink. Kolla, nu kommer det rosa. Ännu mer, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Nej! Ska se, om du gör så här, vänta. Kolla vad rosa det blir. Så här blir mitt hår. Jätterosa. Kan vi svänga en gång för att se om året? Wow. Så hej då. Klick en tumme för att ni gillar denna. Kommentera. Hej då.